hej och välkomna till Butulfult Vön. Ja! Hej och hej och hej! Nu ska vi bomma. Ja! Bom, bom, lilla bom, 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 bom. Så Bebbe kommer först köra Battlefield 1 och han är noob på det. Han kommer göra noob-tube. Du, jag har köpt en ny sniper på det här som heter Russian Sniper och den har skitbra sikte. Nu ska vi gå in på multiplayer. Ska vi gå in på solen. Men du växer, du går inte in på och fjantar på min gubbe. Vi kommer nämligen köra två matcher. En kommer Bebbe köra och en kommer jag köra. Och den här matchen kör Bebbe. Vilka vara nya? Och jag är commentary nu. Vilka vara nya då? Vad sa du? Vilka? Russian 1895 sniper. Nej men den är ändå equipad. Ja, då var det den. Vad sa du? Det var den. Nej, det är, jag har den. Du ska gå. Du ska. Det är den. Det är den. It's that. Den. It's that. Den. Ja, ja. Då ska vi se. Då. Bebbe suger. Bebbe suger. Bebbe suger. Bebbe suger. Bebbe suger. Bebbe suger. Sin mamma. Okej. Quick match, och sen conquest. Kan vi köra då? Team deathmatch. Nej, kör team deathmatch för den är kortare. Skönt, Bebbe kommer få köra en match och jag kommer få köra en match. Get a battle pack. Ja, det vill jag. Ja, det vill han. Och dasen. Så att då kör jag kommentarer. Bebbe går in på get battle packs och han kommer fejla fläsk av. Det här är by the way, vad heter det? Commentary field. Bebbe sitter och kollar på mig. Men starta skiten här nu. Jag kommer vara commentary nu och Bebbe kommer få suga. What? Bebbe, varför suger du så hårt? För jag körde en gång. Men jag kommer prata om vad Bebbe gör och han kommer antagligen göra fel. Och Bebbe sitter här och han ska välja team. Men han väljer Butter. Han väljer team Butter. Och han kör som scout. Han försöker spåna som scout men det kan han inte. Och där spånar Bebbe som scout. Bebbe drar direkt iväg och letar efter personen han kan snipera skiten ur. Med hans ryska sniper så skjuter han, men han missar och blir mördad utav en person med exakt samma vapen. Och Bebbe spånar igen och på exakt samma ställe. Men kommer han bli mördad på samma sätt igen? Eller kommer han överleva? Nej, han blev skjuten. Han är nära på att dö. Han har 38 HP kvar. Han missar. Han blir ägd utav en noob. Det finns bara en sak som är värre än noob. Och det är en P12. Och Bebbe är en P12. Så. Och Bebbe fick en suppression assist. Och det gick bra. Men han blev skjuten. Och Bebbe blev mördad utav en P12. Det betyder att han är en helt fjantig klant. Och han spånar ner som medic. Som är en utav de sämsta klasserna självklart. Och han står och skjuter. Det där är inte ens en sniperbombe. Du skjuter snabbt med den. Jag vet. Det vet, men det gjorde du inte. Så att, Måste jag det eller? Nu spånar han. Måste Bebbe. Jag göra det? Ifall du ska göra det bra, ja. Det där gör inte så mycket fara. Och Bebbe skjuter återigen men missar och han har lite HP. Han har lite om men han blev mördad. Det är det. Problemet Bebbe har är att han spånar på exakt samma ställe hela tiden. Vilket
inte hans fel självklart, men det är rätt dåligt för Bebbes. För Bebbes stil. Okej, han drar ut och letar efter folk han kan säga på, och han går in igen, men han blir sniperad utav en Russian 1895 sniper. Okej, den här gången spånar Bebbe på ett lite annat ställe som är typ 3 meter ifrån där han dog senast. Vi ska se, kommer Bebbe få åtminstone en kill i den här matchen? Förhoppningsvis ja. Men vem vet, kanske failar, men det är inte Bebbes fel. Bebbe är en otroligt bra spelare på Battlefield 1. Det är han verkligen. För att vara en nybörjare så har han en smart taktik och springer och gömmer sig där ingen ser. Det är en otroligt smart taktik, Bebbe. En otroligt smart. Där ser han en person, men han avfyrar ju inte vapen. Han fick en kill! Han fick en assist som räknades som en kill. Bebbe fick sin första kill under rond 1. Eller matchen. Vi kör assist. Nu växlar Bebbe till Assault och hoppas på att han kan få någon med sitt ass-ult. Hans ult är ass. Ass-ult. Det är nya ultimaten i Overwatch. Bebbe ligger ner och krälar på marken. Han drar fram och ser ifall... finns det någon Bebbe kan skjuta? Finns det någon Bebbe kan skjuta? Jag tror inte det. Han springer under bron självklart. Smart jobbat. Och han speedboostar med sin bajonett. Och där sakta han ner. Och nu kan han inte skjuta först. Och Bebbe står och pepprar på. Men han blev skjuten i baken med en MP8 trench. Men det är inte Bebbes fel. Han såg sig bara inte för och klantade skiten ur sig. Men ja, nu spawnar Bebbe åter igen med sin assultklass. Halfway there. We need to push harder. Ja, det går ju rätt dåligt för Bebbe nu, men han kan ha en chans fortfarande och inte komma sist i sitt lag. Han sitter här och rycker i tungan. Han är väldigt fokuserad på spelet, men han växlar till pistol av någon anledning. Jag vet inte varför han gör det, men okej. Han reloadar sitt vapen och lägger sig ner på marken så att ingen ska kunna se honom. Förhoppningsvis. Han kikar långsamt försiktigt fram och ser en grön gasrök. Vad kommer hända? Kommer det hända någonting? Kommer det hända? Och han står och skjuter! Han fick en assist! Och det gick bra. Bebbe har en kill och en assist just nu. Och det går rätt bra för honom. Rätt bra för att vara en total noob, men ja. Och noob är inget fult ord. Det betyder bara nybörjare. Så att Bebbe blev skjuten utav ett litet vapen. Vi kör support. Bebbe kör support, han spånar som support, han sitter där och vad kommer hända? Kommer han kunna få in ett enda skott med sin support? Det vet ingen. Missa inte nästa avsnitt utav Battlefield 1 med Bebbe, jag skojar bara. Men hur som helst, Bebbe går omkring och vi vet inte vad han gör. Han kommer när som helst faila ner i stupet. Vad gör Bebbe? Vad gör han? Bebbe, vad gör du? Jag letar efter honom. Vetar efter dem. Men det var ju spännande. Det var ju spännande. Han fick ett enemy hit där och han hittar han fienden eller what the shit. Okej, kommer Bebbe få ett fail? Ah, det ligger en granat! 2 granater! Och Bebbe blir nästan sprängd i luften. Men han överlever precis och dör inte. Han har 15 HP kvar. Träffar någon ett enda skott på honom så dör han. Han har fått en hitmarker, men det går inte särskilt bra för Bebbe. Okej, han sätter på sin gasmask. Vad kommer han göra här med henne? Han kommer bli sprängd av en granat. Och blir skjuten med en... med ett vapen. Fast Bebbe slog leder och
har en stor chans att vinna fortfarande. Men vad händer nu? Bebbe blir skjuten från ett annat håll. Och när han precis försöker reloada så blir han skjuten i huvudet. Men Bebbe, du gör det här faktiskt rätt bra. Har du några kommentarer om vad du vill säga? Nej, det har jag. Det går jättebra, det är min kommentar. Ja, det går väldigt bra för Bebbe nu. Han gömmer sig i en överlevnadsbunker. Han gömmer sig Hallå! I en bunker. Jag ser ingen. Bebbe kommer när som helst fejla här och sprängas i 1000 bitar. Men det händer inte än. Se till nästa avsnitt på hur Bebbe allt. Tid failar. Hej och välkommen till nästa avsnitt utav hur Bebbe alltid failar. Och nu springer han här och failar. Tror jag. Faila. Han ligger Hallå. I en medicin. En medic sak. Och han blir säkert skjuten i huvudet när som helst. Och han får en till kill! Han får en till kill med sin... Med sitt lilla supportvapen där, Luskan heter den. Och han blir mördad. Men Bebbes lag leder och kan fortfarande ta hem segern. Och det är en kill kvar tills Bebbes lag vinner. Och Bebbes lag vann! Yay! Bebbe är segraren! Jag får köra en match till. Alltså, nej! Jo! Nej! Jo. Nej. Jo, det får jag. Det är jag som ska köra nu. Nej, det får du inte. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo. Joho. Nu får du avsluta videon, Bebbe. Nej. Jo. Sluta. Men avsluta videon för fucken, Bebbe. Nej. Bebbe. Nej. Jag fick en låda, jag får öppna den. Okej, du får öppna en låda, men inget annat. Tryck på trekant. Där, jag trycker på trekant. Nej, men nu hann du inte, nu får du avsluta. Holy shit, vad har du gjort? Nu avsluta videon, gubbe!